Det här avsnittet presenteras i samarbete med GoE, smarta laddboxar för elbilar. Varmt välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers och ett väldigt sent vintertest. Och vårt testobjekt, det är den här bilen som står bredvid mig. Inget mindre än en Kia EV5. Alltså en mellanstor, helelektrisk SUV som är ungefär i storleksmässigt lika stor som en Kia Sportage. Vilket innebär att den befinner sig i ett väldigt intressant segment och man kan direkt jämföra den med en annan storsäljare på marknaden, nämligen Tesla Model Y. Så det ska bli en väldigt intressant jämförelse. Just den här bilen är i GT-line-utförande, det vill säga den högsta utrustningsnivån. Den har framhjulsdrift, det finns även versioner som har fyrhjulsdrift. Batteriet det är på 81 kWh, vilket innebär att vi har en räckvidd på upp till 530 km i VLTP. Men i och med att det här är en GT-line så är räckvidden något lägre, så det är 505 km i VLTP. Vi har en motor som levererar 218 hästkrafter och tjänstevikten är på drygt 2,1 ton. Vi har ju kört ett antal olika Kia EV elbilar genom åren. Allt ifrån EV6 till den lilla EV3 och den gigantiska EV9. Och är det så att ni vill se de recensionerna, ja då klickar ni på länken här ovan eller i videobeskrivningen. Med det sagt så är våra förväntningar ganska så höga på den här EV5. Och låt oss då se om den lever upp till dessa höga förväntningar i vårt test. Och med dessa ord så säger vi häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Kia EV5. Innan vi går vidare med vårt sena vintertest så vill vi som vanligt passa på att säga: är det så att ni gillar våra recensioner och våra bilvideos här på Car Explorers, glöm då inte att prenumerera på kanalen. Det tar bara några sekunder att klicka på knappen, men ert stöd betyder verkligen otroligt mycket för oss och det visas bäst genom att prenumerera. Och dessutom så kommer ni inte missa när vi släpper nytt material, vare sig det är en elbil eller en V12. Men nu tillbaka till vår video här med EV5 och låt oss lära känna den lite bättre genom att ta ett snabbt varv runt bilen. Och vi börjar i fronten och det är en ganska så bekant syn som möter oss, speciellt efter att ha sett både EV3 och EV9. Det är en ganska så boxig och robust design som står sig ändå väldigt väl, för den känns väldigt modern och häftig samtidigt. Så redan vid första intrycket är det väldigt gott sådant. Vi har några detaljer som är ganska intressanta. Under huven här då har vi lite förvaringsutrymme i form av en frunk på 44 liter. Vi har dessa varselljus här på sidan som ramar in bilen väldigt väl och själva strålkastaren är mitt i. Den övre här byter form och blir en körriktningsvisare. Och det ser ju också väldigt bra ut. Så rent designmässigt har man lyckats väldigt bra. Återigen får man säga här med EV5. Låt oss då kika på EV5 här från sidoperspektivet. Och här kan man verkligen se det boxiga formatet. Och det gör sig ju väldigt bra på den här bilen och EV3 och EV9. Jag förstår att man fortsätter i det här vinnande konceptet rent designmässigt. Vi har några detaljer som vi vill gå igenom här från sidoperspektivet. Vi kan börja med att säga att bilen den mäter 461 cm i längd. Alltså verkligen precis i den mellanstora SUV-klassen. Vi har dessa svarta detaljer runt hjulhusen. Och både jag och Pavel har ju undrat hur väl håller de sig från repor med tiden. Så det kanske finns någon som tittar på den här videon som har en EV3 eller EV9. Ni får jättegärna kommentera hur väl de håller sig med tiden från repor. Vi har gått runt bilen på höger sida, så höger fram har man en ganska så ordentlig laddlucka som jag öppnar på det här sättet. Kan även nämnas att vi har 400 volts teknik, det vill säga man kan ladda med upp till 150 kW DC. Det är kanske lite lågt, man hade önskat att det fanns 800 volts teknik och lite snabbare laddning. Men vem vet, det kanske kommer med tiden. Några andra detaljer som vi kan notera. Vi har en svart remsa här längs med dörrarna.
I och med att det är en GT-line så ser det ut på det sättet. Hade vi haft en plus eller basversion, då är det någon sorts matt kromliknande material som ser faktiskt väldigt bra ut. Det kanske är till och med nästa trend rent designmässigt. Och slutligen infällbara handtag, de är utfällda just nu, som har funkat helt problemfritt även i det här snöiga landskapet. Ja, då står vi här bak vid bilen och återigen en väldigt snygg design. Väldigt trevlig och fin inramning med de här ljusen. Intressant nog att man har gått emot trenden med helgående ljus. Utan de tar ju slut här på vardera sida. Det ser väldigt bra ut och det ser fortsatt väldigt boxig ut här. Längst upp har vi sluttande tak kan man säga, eller en spoiler beroende på hur man vill se det. Och här i mitten har vi en kamera. Nackdelen med den här boxiga formatet på bilen, det är att kameran är helt naken, om man kan säga så. Vilket gör att den blir smutsig ganska lätt, vilket är inte så bra. Speciellt när det är lite snöigt och slaskigt. När vi ändå är här bak så kan vi berätta om dragvikten. På den framhjulsdrivna versionen är den på 1,2 ton. Följer man den fyrhjulsdrivna versionen så är det 1,8 ton. Man hade ju önskat att den framhjulsdrivna versionen hade en lite högre dragvikt. Men det är som det är. Låt oss nu kika på bagageutrymmet. Jag ska bara öppna lite snabbt. Och sådär. Bra att inte ha handskar på sig när man ska titta på bagageutrymmet. Så här ser det ut. En hel del utrymme tack vare just det boxiga formatet. 566 liter får vi plats med. Och en annan sak som vi har förberett lite i förväg, det är att vi har fällt ena sätet för att visa att man kan få det helt plant. Och det här tillsammans med en funktion hos Kia som heter pausläge, vilket gör att man kan använda de viktigaste funktionerna medan bilen är avstängd eller på, eller hur man nu vill se det, gör att EV5 är ganska så perfekt för att ta och campa med. Det är inget unikt för EV5 eller ens Kias EV-bilar, men man har tänkt lite extra på att göra EV-bilarna, och speciellt EV5 och EV9, till lite mer friluftsvänliga bilar, och det gillar vi. Låt oss passa på att presentera vår samarbetspartner till denna video, nämligen företaget GoE och en av deras laddboxar, Gemini Flex 2.0, som jag håller i här i handen. Och det här är en portabel laddare, vilket gör det väldigt bra att både kunna använda den här som en stationär hemmaladdare, men samtidigt är det väldigt enkelt att slänga med den i bilen och ta med sig den på resande fot, antingen till sommarstugan eller på skidresan. Hur bra som helst egentligen. Och den här kommer i 2 olika varianter, 11 kW eller 22 kW. Då har vi hoppat in här i bilen och det är en interiör som vi först och främst känns väldigt bekant för både mig och Pavel, i och med att vi har kört väldigt många av de andra Kia EV-bilarna. Och det är en väldigt trevlig interiör. Om vi sett i materialval, om man klämmer och känner lite här och var, både på dörrpanelen och här i mittkonsolen, så känns det faktiskt väldigt bra materialval, väl ihopbyggt. Vi skulle kalla den här interiören för nästan premium i denna GT-line, alltså högsta utrustningsnivån. Men vad har vi då framför oss? Jo, vi har en väldigt sportig ratt, platt botten, bra grepp här. Och framför det så har vi egentligen en stor skärm, men som är uppdelad i 3 sektioner. Och det vi ser precis framför oss, det är, vi har den viktigaste informationen utan att det blir för plottrigt. Vi ser vår hastighet, vi ser vår räckvidd, vi ser vilken batteriprocent vi har och vi ser även hur mycket regenerativ bromsning eller vilken nivå vi har inställd. Och det styrs via paddlarna här bakom ratten. I mitten har vi en liten remsa här som är egentligen en för klimatinställningar. Det som är lite klurigt med den, det är för mig som förare, precis som i tidigare Kia EV-modeller, så är ratten lite i vägen så jag kan inte riktigt se vad jag gör där. Däremot så har man ju tänkt på det från Kias håll, så klickar man på den där knappen så får man den på den yttersta skärmen och där kan man styra alla klimatinställningar. Och den här skärmen längst till höger är då själva infotainment-skärmen. Det är här vi har alla inställningar, det är här vi kan få Apple CarPlay eller Android Auto. Så det är här som är själva infotainment-skärmen. Och den har uppgraderats något sedan de första Kia EV-bilarna som vi körde. Men vi hade kanske förväntat oss
en ännu bättre uppgradering. Det är absolut inget fel på det här systemet, men vi hade kanske förväntat oss något med lite mer wow-känsla om man säger så. Något som är annat bra med EV-bilarna från Kia. Vi har en rad med kapacitiva knappar och sen har vi ett par fysiska knappar här längst ner för att styra temperatur och fläkthastighet. Och det är väldigt bra att man har just kombinerat rätt nivå av vad som styrs via infotainmentsystemet och vad som styrs via de här fysiska knapparna. Precis under det så har vi också några uttag, USB-C-uttag för att kunna ladda mobiltelefoner eller liknande. Ja, och när vi tittar här på interiören i EV5 så kan man ställa sig frågan: vilken typ av interiör vill man ha i sin nästa elbil? Speciellt i den här prisklassen, en mellanstor SUV. För här har vi en väldigt trevlig och ombonad interiör. Vi har en bra blandning av infotainmentsystem och fysiska knappar. Men det är enligt vissa kanske lite plottrigt. Jämför man då med en annan storsäljare i den här kategorin, nämligen Tesla Model Y, där får man en helt annorlunda interiör. Vissa tycker att den känns väldigt minimalistisk och bra, andra tycker att den känns alldeles för avskalad. Men det är väldigt intressant att jämföra dessa två bilar och interiören och se bara interiörmässigt hur mycket de skiljer sig. Hur är det då med förvaring här i EV5? Jo, det är väldigt bra. Vi har en hel del förvaring här under armstödet. Vi har gott om plats här precis framför. Kapacitiv laddning för en telefon. 2 stycken mugghållare där fästena kommer fram här på lite dramatiskt sätt. Och så har vi här precis under en hel del förvaring i nästan vad jag skulle kalla för en balja. Vi har dessutom en krok här att hänga en väska eller liknande. Väldigt smart och genomtänkt. Och så har vi lite förvaringen här i dörren också som man kan lasta av sig saker. Slutligen några ord om sätena. Jag och Pavel brukar säga att sätena är Kias sista svaga punkt här när det kommer till interiören. Och det har blivit bättre sedan den första EV-bilen som vi körde. Men man är inte riktigt där komfortmässigt, tycker vi. Det är helt klart godkända säten, men det finns bättre även i den här prisklassen. Ja, den här laddboxen, alltså Gemini Flex 2.0, är mer än bara en enkel laddbox. Den har en hel del smarta funktioner. Dels så har den 4G-uppkoppling och genom den tillhörande appen får man tillgång till en massa smartladdningsfunktioner. Bland annat så går det att styra laddeffekten, det går att schemalägga laddningen och det går att optimera för rörliga elpriser och mycket, mycket mer. Det går även att styra lastbalansering med hjälp av bland annat Tibber Pulse. Och som ett bevis på hur bra den här laddboxen är så har den faktiskt vunnit olika priser i ett antal olika och oberoende test. Det säger en hel del. Då har jag hoppat in här i baksätet på EV5 och jag har ställt in sätet framför som det vore jag som körde och jag är 1,77 cm lång. Och som ni kan se så har jag gott om utrymme för mina ben och knän framåt. Jag har gott om utrymme höjdledsmässigt, även om jag sträcker mig på mig ordentligt. Så helt klart godkänt och det är mycket tack vare den boxiga formen som EV5 har. Och generellt så har vi ett väldigt trevligt utrymme här bak. Väldigt fina materialval, förvånansvärt bra. Här i dörrpanelen är det till och med en del mjukt material och fint. Det ska man absolut inte ta för givet för en bil i den här prisklassen. Speciellt kombinerat med det här fina panoramataket, ja då sitter man verkligen väldigt bra här bak. Vi har 2 stycken USB-C-uttag här bak. Vi har även en hel del förvaring i den här lilla konsolen här som jag kan öppna upp så här. Så man har verkligen tänkt igenom baksätet ordentligt. Tar jag ner, nu ska vi se här, så har vi 2 stycken mugghållare och viktigast av allt, vi har även en skidlucka. Speciellt nu vintertid är det väldigt bra att ha det. Men det är inte allt som Kia EV5 har, utan man har även en sak till. Och det är att det går att justera ryggstödet genom så här. Nu har vi saker där bak, men jag kan ändå försöka trycka bak det som finns i bagageutrymmet och luta mig så här mycket om jag vill ta en tupplur. Eller om man har lastat jättemycket och behöver sitta lite mer rakt, då kan man faktiskt dra upp sätet lite mer. Så jättebra att det går att justera ryggstödet också. Många plus här för EV5 i baksätet.
Kia EV5 börjar på 553 000 kronor eller 6 495 kronor per månad för privatleasing i grundutförande och med framhjulsdrift. Versionen som vi provkör, det vill säga EV5 GT Line med framhjulsdrift, har ett grundpris på 622 000 kronor eller 7 495 kronor per månad för privatleasing. Hur ska vi då summera körupplevelsen här i Kia EV5? Jo, överlag är det bra, och börjar vi med komforten så är den ju också bra. Den är lite åt det mjukare hållet. Så dämpningen är lite mjukare, styrningen är lite lösare eller sladdrigare om man kan säga så, utan att låta allt för negativ. Så på lite kurvigare landsvägar, ja då känner man att styrningen kunde varit kanske lite mer precis. Men man har tydligt optimerat för komfort i den här bilen, vilket är helt rätt val. För det här är ju ändå en mellanstor SUV, en familjebil. Och då är ju komfort och utrymmen det viktigaste. Och här levererar Kia EV5 väldigt bra. Så på så sätt är det bara pluspoäng. Accelerationen kan man också prata om, 0-100 för den här framhjulsdrivna versionen på 8,4 sekunder. Det är inte en raket, men återigen det viktigaste. Känns den tillräckligt snabb för att kunna göra säkra omkörningar? Ja, det gör den. Det är en elbil så kraften är direkt. Så på det stora hela vill man ha en mellanstor familje-SUV, en elbil som är komfortabel på längre åkturer. Ja, men då är Kia EV5 ett bra val. Vi har ju ett par olika körlägen här i bilen som vi kan berätta lite mer om. Och körläge, det kan jag välja bland annat genom att trycka på den här knappen mitt på ratten där det står Drive Mode. Om jag gör det nu så ser jag att vi har Eco, vi har Normal, vi har Sport och så har vi Snow. Och Snow är ett väldigt bra körläge just en sån här vinterdag. För den dämpar accelerationen rätt ordentligt. Vilket gör att bilen inte slirar när man vill speciellt ta sig från stillastående. Så det kan verkligen rekommenderas. Och hur är då vinterkörningen med en EV5 och speciellt en framhjulsdriven sådan? Jo, sitter man i snowläget och tar det lite lugnt, då är det verkligen inga problem. Och vi har testat lite mindre vägar som har varit isiga, snöiga och slaskiga. Och återigen, vi tog oss fram utan några större problem i snowläget. Utan att bilen slirar för mycket, så den blev inte nervös, om man kan kalla den så, som vissa elbilar blir. Utan vi tog oss fram utan några större problem. Markfrigången, helt okej, inte fantastisk, men har inte ställt till några problem för oss även på de mindre vägarna. Det är klart, bor man lite längre upp, ännu längre upp i Sverige där det är längre vintrar och ännu mer snö, då kanske man ska sikta på den fyrhjulsdrivna varianten för att just få den här optimala komforten och säkerheten på den här typen av underlag. Men överlag så skulle vi ändå säga att EV5 klarade vintertestet med ett godkänt betyg. Då ska jag alldeles strax hoppa in i bilen och sätta igång med våra räckviddstest i 120 km i timmen och 80 km i timmen. Och för att hålla den här videon någorlunda komprimerad så skriver vi istället ut alla parametrar som gäller under räckviddstestet och även vår metodik. Så nu hoppar jag in i bilen och så sätter vi igång i 120 km i timmen. Ja, då har vi kört här i 120 km i timmen i lite drygt 70 km och vi är lite längre söderut just nu och där är temperaturen ungefär 2 grader. Och vad har vi haft för förbrukning? Jo, 27,3 kilowattimmar per 100 kilometer. Vilket innebär att vid ett fullt batteri så kommer vi ungefär 285 kilometer. Det är en något högre förbrukning än vad vi hade förväntat oss. Även i dessa förhållanden, både temperaturmässigt och sett till bilens form. Men det får ändå ses som ett okej resultat. Något som däremot förvånade oss positivt, det är hur tyst det är här inne i kupén trots att vi kör i dessa hastigheter och trots bilens boxiga form. Vi förväntar oss en hel del vindljud på grund av bilens form och sidospeglarna. Men det är väldigt tyst här inne i kupén.
Så där har man gjort ett väldigt bra jobb med isoleringen. Så ett litet plus i kanten där för EV5. Ja, då har vi kört här i 80 km i timmen i lite drygt 60 km. Och det första som ska sägas, det är trots att vi har åkt en bra bit längre norrut så har temperaturen och vädret varit inte riktigt så som vi hade tänkt oss. Det har blivit alldeles för varmt här. Så vi har 0 grader just nu. Och det är det som får bli vår mätpunkt för vårt vintertest. Och vad har vi haft för förbrukning? Jo, 18,2 kilowattimmar per 100 kilometer. Och vid ett fullt batteri så skulle vi alltså ha en räckvidd på ungefär 430 kilometer. Givet förutsättningar, givet bilens form, så får det ändå ses som ett godkänt resultat. Och något mer om körning i 80 km i timmen, komfortmässigt, överlag väldigt bra. Ja, då har det blivit dags för ett laddstopp och jag tänkte att vi skulle kunna se nu hur snabbt vi kan ladda EV5. Så vi har förvärmt batteriet och det är en bra poäng till att säga att det betyder att vi har alltså en värmepump här i EV5. Och nu står vi här vid en plats som ska klara av hela 300 kW, så det är inga problem från stationens sida. Vi sätter i sladden så får vi se hur snabbt det går. Just nu har vi 22%, så i slutet så kan vi rapportera hur snabbt det gick från 22 till 80% laddning. Konkurrenter finns det gott om. Allt från den tidigare storsäljaren Tesla Model Y till Volkswagen ID.4, Skoda Enyaq och Toyota BZ4X. EV5 är i ett väldigt populärt men ändå tufft segment där Model Y prispressar med privatleasing från 4 995 kronor per månad följt av ID.4 och Enyaq på 5 995 kronor per månad. Då har vi stått här i exakt 29 minuter och nu är vi uppe i 80%. Så 22 till 80% tog alltså 29 minuter för oss att komma upp i. Men vi har lite mer intressant information här. Vi har en laddkurva som visar ungefär hur det har sett ut för oss. Och det vi kan notera först, det är att vi har en topphastighet på 131 kW. Och nästan direkt kom vi upp i ungefär 120 kW. Sen sänkte den sig lite och sen så gick den upp i 130 kW, 131 för att vara exakt. Och sedan dess har den gått ner till 80%. Och vad säger det oss? Jo, det säger oss i alla fall att vi kommer inte upp i dessa utlovade 150 kW som är maxladdhastigheten. Det kan bero på att den befinner sig mellan 10-20% av batteriets kapacitet. Men vi har ändå haft en helt okej snitthastighet här. Men återigen, lite som Pavel och jag pratade om här när vi väntade på laddningen. Man hade gärna önskat att 20-80% eller 10-80% gick lite snabbare. Alltså att det kanske var lite mer kraft som den här bilen kunde ta emot. Men ändå ett helt okej resultat för EV5. För att summera, vad har vi haft för snittförbrukning här på vår resa och provkörning mellan Stockholm och Dalarna? Jo, om jag tittar lite snabbt så har vi haft en snittförbrukning under hela resan på 23,4 kilowattimmar per 100 kilometer. Och temperaturen den har varierat mellan plus 3 grader och minus 1. Så verkligen en sen vinterdag. Och hur tolkar man det här resultatet? Jo, vi kan börja jämföra med Kias egna siffra för den blandade förbrukningen. Den är på 17,8 kilowattimmar per 100 kilometer. Jämför vi därefter med några konkurrenter så kan vi komma fram till slutsatsen att den här siffran är något högt på vår förbrukning för den här provkörningen och det här testet. Trots alltså den låga temperaturen. Men då får man ha i åtanke att bilens boxiga form hjälper inte riktigt till här. Utan här har man valt form före funktion. Så vill man ha en snygg bil så kanske det är det priset man får betala. Men för att summera, det ska ändå ses som en okej förbrukning för den här typen av bil. En mellanstor SUV med boxig form en sen vinterdag. Så det får väl summera hur en förbrukning kan se ut på den sträckan. Se det som en indikation istället för ett vetenskapligt test av förbrukningen.